Vi bär vårt band för vår mormor Kajsa och för vår morbrors fru Lena. Jag bär bandet för mig själv, då jag varit drabbad av cancer. För min mamma Karin, som dog i bröstcancer endast 45 år gammal. För min pappa, som överlevde cancern. Och för sjukvården som såg till att han idag är frisk. För nästa generation, för att de inte ska drabbas av cancer. Min fru, min mamma och min svärmor, som överlevde sin cancer. Och för min pappa, som kämpar just nu. För de patienter och forskare som varje dag driver cancerforskningen framåt. För min mamma som gick bort av cancer när jag var 10 år gammal. Men även för alla barn som är drabbade och behöver vår hjälp idag. Vem bär du ditt band för?